Simon! Du vänder inte med ryggen! Du, ta och skärp den. Skärp dig själv, satan! Offret är Simon Lindström, 28 år, hockeytränare. Tränade juniorerna på fredagar och sen flyktingarna. De gör en husrannsakan på asylboendet så fort som möjligt. Mördare! Kolla på mig! Försiktigt fram. Du har rätt till en advokat innan vi fortsätter. Shabir Akbari. Har du hört det namnet förut? Är du Bramma? Nej, jag är polis. Jag är också polis. Var hittade du den? Och till slut så ser vi hela bilden. Med all respekt, jag är inte pensionerad. God natt, Martin.